musiken. Det handlar om kvinnor i Västra Afrika. Det finns en by som heter Binkala. Och den här låten, den heter Binkala. Och alla kvinnor kämpar för att få friheten, för att kunna bestämma någon gång. De har inte mycket att bestämma hemma hos oss. The women, and they say like this. It's a boxing match, you know. Boom, boom, boom. It'd be nice if you could clap your hands. You want three times. I'll leave it back. Thank you.
Thank you.